Jag har tidigare i den här lektionen pratat lite om så kallat borgenärsbyte. Jag har varit inne och nosat lite på det. Och då sagt att det finns en möjlighet att ibland för en borgenär, den som har lånat ut pengar, sälja sin fordran, det vill säga sälja skulden till en annan borgenär. Så att någon ny person eller något nytt företag är det som ska kräva pengar av gäldenären. Gäldenären som alltså är den som har lånat pengar. Jag har insett att det finns mycket mer vi behöver ta tag i gällande det här med byte av borgenär. Till exempel så kommer jag att prata i de kommande filmerna i denna lektionsserie om så kallad invändningsrätt, det vill säga att man kan rikta så här, borgenären kräver betalt av gäldenären, men gäldenären vill inte betala. Och så har gäldenären någon form av invändning, någon anledning till att inte betala. Och det har man under vissa förhållanden, och i vissa förhållanden så gäller det även en ny borgenär, det vill säga när skulden har sålts från en borgenär till en annan borgenär. Och det är det vi ska prata lite om, och därför tänkte jag bara introducera det här lite grann genom att prata om borgenärsbyte generellt och någonting som heter gäldenärsbyte. Och vi börjar med gäldenärsbyte. Det vill säga, om jag har lånat pengar, kan jag se till så att någon annan då ska betala min skuld? Det vill säga att jag inte längre är gäldenären, utan att det blir en ny gäldenär. Det skulle kunna vara till exempel så här att jag har lånat pengar, men min granne är skyldig mig pengar. Det vill säga, vi har ett skuldförhållande sinsemellan där jag är borgenär gentemot min granne som då är gäldenär. Och så kanske vi har en bank som jag har lånat pengar av. Då kan jag generellt sett inte säga till banken att nej, men eftersom min granne är skyldig mig lika mycket pengar som jag har lånat av er, så är det min granne som nu är gäldenär i förhållande till er. Det funkar inte. För att, ja, det kan ni fundera på om ni kan komma på fler exempel, men den mest logiska förklaringen jag kan komma på, det är i alla fall att borgenären riskerar ju att hamna i ett sämre läge i förhållande till den nya gäldenären. Hur tänker jag då? Jo, jag tänker så här. Om jag lånar pengar av banken så gör banken en bakgrundskoll på mig för att se om jag kan betala. Om jag kan betala ränta, om jag kan betala amorteringar och så vidare. Om jag inte kan det, då får jag inte låna pengar. Om jag då överlåter skulden till min granne, det vill säga min granne blir ny gäldenär i förhållande till banken, då är inte de alls lika säkra på att min granne kan betala, eller hur? Det kanske min granne kan, men det är inte säkert. Och då hamnar de kanske i ett sämre säkerhetsläge. Därför är gäldenärsbyte generellt sett inte tillåtet. Borgenärsbyte däremot, så kallar det för cession, det är generellt sett tillåtet. En stor skillnad där då mot gäldenärsbytet. Dock så finns det väldigt olika regler för det här gällande det enkla respektive det löpande skuldebrevet. Vi har varit inne på det lite grann tidigare, till exempel att vid ett enkelt skuldebrev så måste man skriva ett nytt avtal mellan borgenärerna då, ett så kallat överlåtelseavtal som ska visas upp för gäldenären, så att gäldenären vet att det finns en ny borgenär. Det är ett sådant exempel på skillnader. Löpande skuldebrev är konstruerade för att de ska kunna löpa mellan olika borgenärer. Det vill säga, borgenärerna ska ha lättare att sälja en fordran till en annan borgenär. Det ska löpa mellan borgenärerna, löpande skuldebrev. Och vi kommer titta i de följande bilderna i den här PowerPoint-presentationen och följande filmerna i den här lektionsserien med andra ord på lite fler detaljer kring det här, med fokus på den så kallade invändningsrätten, alltså möjligheten för gäldenären att slippa betala till borgenären. Och då tittar vi extra mycket på vad som händer då vid ett så kallat borgenärsbyte. Om den här invändningsrätten, som det innebär att man kan slippa betala, om den kvarstår när man byter borgenär eller inte. För där finns det viktiga skillnader. Men, jätteviktigt, varför byter man borgenär? Jag pratade om gäldenärsbyte, vilka lägen det skulle kunna vara aktuellt, fast man nu inte får det. Det vill säga att någon annan är skyldig med pengar, så vi kvittar skulden på det sättet att den tar över som gäldenär gentemot
min borgenär. Men varför vill en borgenär sälja en fordran till en annan borgenär? Det kan ni ju pausa nu och fundera på om ni vill. Så ska jag kan bidra med en tanke i alla fall om ni har funderat en stund. Det här är ganska vanligt med borgenärsbyte. Det kan vara så här att jag har lånat pengar av någon och den här personen och jag ska betala om och jag ska avbetala den här skulden på 2 år kanske. Om 2 år ska den vara helt återbetald. Och jag har lånat motsvarande 1 miljon, vi säger det. Den jag har lånat av behöver pengarna snabbare än de här 2 åren. Och då kan de sälja min skuld till någon annan borgenär som kanske är beredd att vänta i 2 år på att få hela återbetalningen på 1 miljon. Då säljer de den för 900 000 kanske. De behöver pengarna nu snabbt. Den ursprungliga borgenären behöver pengarna snabbt. De säljer fordran som de har på mig. Fordran är på 1 miljon och säljer för 900 000. När den nya borgenären, vi kallar den för B2, B1, borgenär 1, B2, borgenär 2, den nya borgenären. När den nya borgenären får betalt av mig, då får de 1 miljon och de har gjort en vinst på 100 000, mellanskillnaden mellan 900 000 och 1 miljon. Så att det här med borgenärsbyte, det är ganska vanligt. Och därför är det viktigt att vi resonerar lite kring i den här filmen också de juridiska förutsättningarna för ett så kallat borgenärsbyte. Men mer om detta alldeles strax.